Men så är du kvar än. Ja, jag har tagit fisk då. När jag håller på. Det är ju fredag och då får vi snacka lite fisk. Det har kommit in ganska mycket smått och ganska mycket roligt den här veckan. Men jag tänkte att vi börjar här med lite Malawi. Det är lite rovfisktema den här gången. För de som känner mig så vet de att det är det jag tycker är kul. Och först ut här har vi en som heter Nimbochromis venustus. Det är en lite större malawiskrid. Blir ungefär en 25 cm. Och man skulle väl kunna säga att ja, i runda slängar så runt 500 liter, ganska lagom kvar. Och det är en rovfisk, den ska gå med andra stora tuffa malawi kan man säga. Vi tänkte vi kör lite extra pris på dem. Normalt sett så har vi 295 styck för de som är lite större. Och nu kör vi, det ser ut som att det är fler hanar än honor, så då kör vi en hane med två honor för 595. Skulle man ha en stor, häftig romalawi så finns det ett gäng. Och inte malawi, men lite blandat ciklider här. Vi fortsätter med 50% på alla ciklider i detta karet. Jag har gått åt ett gäng faktiskt, men det är fortfarande en himla massa goda kvar. Så att, där fortsätter vi på det. Ja. Vi snackade ju lite Tanganyika förra gången och jag tänkte vi kör lite mer Tanganyika, men i och med att det är rovfisktema så då kan vi snacka lite rovfisk Tanganyika. Så i de här karan, i några andra kar också, så har vi lite olika Altolamprologus. Där har vi en jättehäftig. De är alldeles knallgula. Det är en Altolamprologus compressicaps variant. Men, ja, den kallas för mandarin, men den har ett fångstplatsnamn som jag inte ens tänker försöka uttala den här gången. Där har vi en annan liten häftig, den Altolamprologus calvus leucota. Så gulsvart spräcklig. Där har vi en till, det är också en Altolamprologus. En calvus black kallas den. Och de flesta Altolamprologus är ganska lika i liksom beteende och i skötsel. De är inte jättestora och de är ganska lugna för att vara rovfiska. Så att de funkar med andra lugna och förvånansvärt små tanganyikaslurer. Men man ska ju vara, tänka på att de, det som går in i munnen, det brukar hamna där. Och sen så kan vi ju faktiskt bara visa upp den här en gång till. Flowerhornparet. Det ser ut som att de kanske är på gång att leka. De har putsat på glaset där och jag har lagt dit en liten sten för att se om det blir någonting. De ska ju sälja sen, men jag tänkte att jag skulle bara vänta lite grann och se om de kan leka lite. Hanen, han är... Ja. Nu är jag nästan lite elak mot den här, men de verkar komma överens ändå. Ja, vi får se. Lite lek så är det kul och sen så ska de ju sälja. Så är man intresserad av dem så kan man titta på dem. Och när vi ändå snackar lite rovfisk så ska vi se om vi kan se här. Och vi ska se om vi kan lite snabbt där nu. In i skuggorna där. Man såg man lite grann. Det är en clownknivfisk. Chitala ornata. Och den brukar förekomma i två olika varianter. Den brukar förekomma i vanlig silver och i guld. Det är den vanliga silvriga. Den blir ungefär en 55-60 cm. Kan bli större, men det är sällan de stora jäkåren. Utpräglad rovfisk och funkar bra i stora rovkar, om man säger. Ja, levande foder finns. Bara blackworms just nu. Det finns om du har det. Och sen så går vi ner på liten skala. Man kan väl säga att det är små rovfiskar. Då har vi först ut de här. De hänger uppe på ytan här. Det är två olika sorter. Den ena är Demogenus pusilla silver. Det är den här lite silvriga som är
Se till höger om den där, man ser den lite grann. Ja, det är svårt att se dem, men de är där. Och den som filmades i början där, det är Hemir Hankolon Tenga heter den. Den som är lite grönaktig där. Och det är en häftig, udda, ytlevande fisk som passar bra i lite mindre, lugna akvarier. Och sen har vi här nere, har vi fått in Bloody Mary räker och Blue Dream. De syns knappt för de är inne i virvaret, men de finns där. Här har den, här har lite, en liten och där en liten. Vad är med där? Stadig på handen. Och så längst ner här har vi fått in Raspora maculata, ett gäng. Det är en jättebra fisk för nanokar. Och ett gäng Crystal Red-räker. Också jättebra för nanokar. Och så ett gäng såna här zebrasnäckor har vi fått in också. En bra algätande snäcka om man behöver det. Jag kan också bara passa på att nämna att i rummet här håller vi fortfarande på att renovera lite grann. Påfyllt med kojfoder finns. Lite nanokar, det ska komma in lite mer sen också. Där står ett helglaskar som en kund har beställt. Vill man ha helglaskar eller aluminiumkar så går det att beställa. Det var inte så mycket nytt här. Påfyllt med nya växter. Lite blandat, den här Pogostemon octopus kallas den. Där var en annan ny växt som jag tog in, som jag glömt namnet på. Passande nog. Bra att du vände den pappersskylten utåt. Ja, det är bra. Så man ser vad det är. Perfekt. Här uppe har vi fått in lite nya sådana här Espey spårar. Det är vildfångade. De har inte färgat ut den när det kommer. Sen har vi fått in ett stort antal med såna här. Det är lite blandade platusar. Sen när vi kommer upp. Kommer ett gäng. Det är fullvuxna och lite semivuxna kan man säga. De här kommer in också. Jättefin liten regnbåge. Den kallas för prekox. Det är, man ser där på den som skimrar jättefint i blått. De skimrar liksom i så här metalliskt neonblått nästan. En liten regnbågsfisk som är... Och sen kommer det lite mer rofisk. Nu kommer roliga grejer. Ja. Här har vi en udda knasig grej. Se om man ser den. Tittar ut där lite grann. Det är en Mastacembalus armatus. Och det är en kallad för tire track. Det är alltså en pilnäppsål som blir ungefär en 85 cm ungefär. Grov som en underarm. Är inte denna då? Nej, den är, ja, det är väldigt liten under här i så fall. Vad har vi mer här? Som har gått in. Lite goda påfågelsiklider. De är nyss utsläppta och de vill redan ha mat. Så det är som... som det ska. Ja, det är som blir som det ska. De är som små hundvalpar. Stora fina ögon. Den kallas för röd tiger denna. Det är de där spräckliga mönstret då. Och där har vi en god liten fengädda. Det är en Polypterus palmas. Tyvärr så kom det bara en. Jag hade beställt fler men det kom bara en. Men å andra sidan så var den ganska stor. Och fengäddor, för de som undrar, kan du ha med... Du kan egentligen ha dem med ganska mycket som inte får plats i munnen. Det är en rovfisk men de är ändå ganska snälla. Så att med andra ciklider, med andra fengäddor och så. Där har vi en till. En till liten fengädda. Polypterus delhesi. Båda dessa, både Delhesi och Palmas, de blir inte så stora. De blir ungefär 25-30 cm. Och i samma kar här ska vi se om vi kan, få fram en annan liten häftig, en liten mindre rovfisk. De är lite blyga här nu i början. Där är en liten kompis. Två till och med. Oj, tackar honom iväg. Se om man kan få fram han. Oj.
Det är i alla fall Stenopoma acutirostre heter de. Om man inte fick en bra syn på dem här så kan man ju göra en liten Google-sökning. Där kommer de. De är jättesmå och söta. Lite under stenen där. Ja, tycker jag. Det är en liten, de kallas för leopard bushfish på engelska. Blir ungefär en lite över 15 cm. Och samma sak där. Det som går in i munnen, det brukar hamna i munnen. Men annars är de snälla. Ganska bra att fiska om man vill prova på rovfiska, just för att de inte är så territoriella eller så rovgiriga av sig. Precis, det är liksom, de är, ja, de vill inte göra sin grej. Får de bara mat i magen så är de glada. Så det är lite kul där. Och sen har vi fått in fyllt på med lite allt möjligt. Med lite kardinalfisk, lite otosinkusar, eldskärtar och lite apistogramma, för det har jag tagit så mycket av. Så här uppe har vi apistogramma typ asiata. Där har du både hona och hane. Hanen är lite blåare och honan är lite mer blek i färg. Som det brukar vara. Och sen har vi fått in en till apistogramma vieta. Vi ser vart vi har dem. De är inne i buskarna här. Det är en lite rödare apistogramma. Hanen är lite rödaktig och honan är lite mindre och så lite blekare. Och apistogramma kakadua, eller kakatoides. Och det här är den som kallas för red. Så den har, du ser några hanar i bakgrunden där längs bakrutan. Där man kan flytta bak belysningen. De har det här svart-orangea liksom spräckliga i ryggfenan då. Jag har även den vanliga, eller den andra då, apistogramma cacatoides super orange, som är helt orange i ryggen. Det finns båda delar. Och alla apistogramma, det är en liten snäll cikliv, så den kan du ha med ganska mycket. Du kan ha dem med små tetrar och små pansarmalar och älvmalar och mycket annat smått helt enkelt. Det var väl egentligen nästan det hela. Här har vi mer på. Lite pygmegurami. Trichopsis humila heter den. Passar jättebra om man har ett litet, typ nanokar, alltså sådär. Gärna ett ganska lugnt akvarium med mycket växter och sådär. Har du en till? En liten killi, den stora hanen där. Den är jättefin. Också nyinkomna. Aphysemion gardneri. Också bra i lugna små akvarier där man har kanske mycket växter och sådär. Tänker bra. Och så får vi avsluta med, jag har inga jätte... Jag har kattat av filmen och sådana lavigrejer, så det får den hemma då, den här ungen. Det är det här blandparet vi kör superbilligt med lavig. Det är vanliga rödzebra och sokoloffi. Och där är det 4 stycken för 95 kronor. Och det är, ja, jag behöver bli av med ett gäng sådana här, så att då blir de billiga. Det var nog det hela. Så det är första med rovfiskarna som kommer in. Förhoppningsvis blir mer av den varan i framtiden. Och letar efter någonting sådär, så kan ni höra av er. Försöka få tag i det. Nästa vecka, antagligen till nästa helg, så kommer det förhoppningsvis massa fjärilsciklider. För det är det helt slut på just nu tyvärr. Fjärilsciklider, olika sorter och campingspanar och campingskolor. Och ja, hoppas vi ses, för det är jätteregnet ute, så då kan man gräva akvarierna. Över till det så får man ha det gött.